Jag heter Ellen och jag går i ettan på gymnasiet. Det är inget konstigt med det, eller hur? Förutom den här lilla detaljen då att jag är 24 år och jag har redan gått gymnasiet för 6 år sedan. Ända sedan jag var skitliten så har jag alltid haft svårt för att slutföra saker. Och det har fått mig att ta ganska impulsiva och ibland dåliga beslut. Mitt genidrag att hoppa av skolan. Precis innan jag skulle ta studenten. Fyllde 23 och bestämde mig för att utöva någon slags självhjälp genom att ge mig ut och resa runt i världen. Min plan var att växa. Jag ville hitta mig själv och träffa massa nya spännande människor. Och det gjorde jag faktiskt. Eller mer som att jag träffade en människa. Jag träffade Vera. Vera, alltså, det var helt sjukt. Alltså, vi klickade verkligen på någon bizarr jävla nivå. Och jag kände mig fan lycklig. På riktigt. Men tyvärr så insåg jag ganska snabbt att det där lilla flyktbeteendet som alltid varit min grej. Ellen, de hade ingen kalsone, så jag tänkte att... Det var tydligen fortfarande min grej. Hallå? Ellen? Så jag bestämde mig för att resa vidare. Tills jag insåg att det faktiskt kostar pengar att resa vidare. Jag tog mig till en gammal kompis. Som får vara anonym. Och hon fixade så att jag blev inskriven på en gymnasieskola. Fast som fejkad 16-åring. Nystart. Så att jag bestämde mig helt enkelt för att bara börja om. För att gå om. Och framförallt gå klart gymnasiet. Typ någon slags 3-årsplan för att bli en bättre människa. Och... Hej. Jag vill att ni välkomnar er nya lärare, Vera Nyberg. Ja. Tack. Kul att vara här. Och jag kan berätta lite om mig själv då. Okej, allt är lugnt. Det är ingen fara. Alltså hon känner inte ens igen mig. Allt är... Ellen! Helvete. Har du skjutit? Nej. Okej, skönt. För att jag slog ändå i den dörren ganska hårt. Så att, jag tror förresten att jag är skyldig dig en kalsone, va? Men Ellen, kom igen nu. Vad gör du här? Vadå, går du gymnasiet eller? Alltså, ja. Nej, typ. Så är du 16? Så hela den här grejen, den är ganska... komplicerad. Kan du inte berätta för någon vad vi har gjort? Nej, nej. Okej. Okej. Jag var jättebra på våra hemligheter och det här är våran hemlis. Så att jag säger ingenting. Och skulle det hända igen? Nej, det kommer inte hända igen. Det är klart att det kommer hända igen. Såklart. Så att det kan vara lugn. Nu blöder jag i tandköttet. Mm. Det är lugnt. Det är bara hon. Alltså det är ju bara hon. Men hej, hallå. God morgon. Ja, old ladies first. Eller vad, ladies first. Men du, vi ses där inne. Mm, gör vi. Ja, det här kommer ju gå åt helvete. Jag har tänkt lite. Okej, Ellen. Kom ihåg nu. Alltså, du måste fokusera på att gå klart gymnasiet. Alltså, skit i Vera. Du är över henne. 100%. Du är 16. Och jag är din lärare. Exakt, det du sa. Att jag tvingade mig på dig. Nej, alltså Vera, verkligen inte. Det var extremt frivilligt. Hashtag brutal samtycke på den. Okej, du är kanske typ 50% över henne. Fast du tvingade mig lite faktiskt. Tvingade mig att cirkla 3 varv runt universum. Alltså på grund av lyckorus. Det... Okej, 0% över den. Ja, något annat. Vi snackar inte mer om det här bara. Vi lämnar det bakom oss. Bra. Katja, vad skulle hända om jag lite grann så här blev ihop med en lärare? Men nej, Ellen. Nej, exakt. Det var det jag tänkte också. Men egentligen, alltså varför inte? Det är inte som att det är världens sämsta idé. Jo, det är världens sämsta idé. Alltså du riskerar redan upp till 2 års fängelse för hela den här skollögnen. Det är urkundsförfalskning. Alltså du har mixtrat med din ålder. Vadå fängelse? Varför har du inte sagt det förut? Det har jag, fast du lyssnade inte just då för du var upptagen med att boka Beyoncé-biljetter, minns du? Hallå? Är du här inne och varför är du naken, Ellen? Vänta på en tröja.
Och jag är inte naken, herregud. Det är inte som att jag står och viftar med pattarna direkt. Snälla, säg inte pattar. Vem säger pattar? Säger du pattar? Skulle du möjligtvis vilja ta en tapas med mig någon kväll? Det har varit jättetrevligt, Stefan, men jag kan inte det. För att jag träffar någon annan. Hello! Ja. Det här är ju inte ens mina egna patt-tuttar. Så att vi kan ju lika gärna göra så här. Så du träffar någon? Eller? Men det är väl inget konstigt? Går det bra eller hur känns det? Har det hänt någonting? Eller bara vill du sitta här? Nej, jag bara... Jag vet inte vad jag gör riktigt. Alltså i skolan, liksom bara... Trampa vatten typ. Och så här, jag tänkte söka till universitetet flera gånger. Men så gör jag aldrig det. Det kanske bara är dumt. Jag tycker inte det är dumt. Alltså om du känner att någonting skaver så varför ska man nöja sig då? Nej, det är sant. Men med det sagt så tycker jag i alla fall att du är en jättebra lärare. Va? På riktigt, alltså jag tycker du är en jättebra lärare. Du får ju till och med mig att lyssna. Du lyssnar väl inte? Du pillar ju alltid med annat ju. Ja, fast jag kanske är skitbra på multitaska. Är du det? Ja. Då skulle jag gärna vilja se det någon gång. Jag tycker i alla fall att du är jättebra. Kom ihåg att googla om 20-25 gånger i veckan är för ofta. Varför behöver du ens googla en sån sak? Det behöver jag inte. Oavsett vad det handlar om så är det inte så ofta. Hej, du har kommit till Vera. Jag kan inte svara just nu, men lämna ett meddelande så ring upp. Hej då. Hej, det är jag. Jag ville bara säga att jag tycker att det är så... Alltså det är jättejobbigt att jag har blivit konstigt nu. Och så... vill jag att du ska veta att jag tycker att du är jättebra och superfin. Och att jag liksom tänker på dig ibland. Lagom, typ 20-25 gånger i veckan. Vilket vissa tycker är för mycket, men jag vill göra det. Och det finns massa grejer jag skulle vilja berätta för dig, men jag måste lägga på nu. Hej! Minns du av att du fyllerringde igår, eller? Men va? Vad snackar du om? Jag är inte fyllerringt... Det här är Ellen. Ellen hos Mellen. Skojar bara. Men ja, jag skulle gärna bära dina barn, så... Du kan väl ringa mig så pratar vi mer om det. Men hallå? Lever du, eller? Ja, men jag önskar typ att jag var död. Jag är ledsen om min telefon typ ringde din telefon lite grann igår. Du har 25 nya meddelanden. Bara, jag har inte kollat av mina meddelanden så att det... Men vad fan? Varför är du så jävla på mig? Det är så att du tror att allt du gör är helt jävla konsekvensfritt ju. Det är så allt det skiter sig för mig. Du, stack bara Ellen. Du kommer hem och så är du elev på den skolan jag var på. Alltså vad fan? Är det någonting jag ångrar så är det fan det. Vadå ångrar? Ja, jag ångrar att jag träffade dig. Du menar inte det? Spelar roll, jag tänker inte tjafsa med dig. Flytta på dig. Nej, men alltså, men du går inte bara nu, okej? Okay? Alltså, ta lite jävla konsekvenser själv! Alltså, shit Ellen! Det är som att du kommit in i mitt liv bara för att sabba. Och by the way, så lyckas du jävligt bra, tack som fan! Ja, men detsamma. Alltså hur kul tror du jag tycker att det är att gå runt och tänka på dig hela jävla tiden? Om du har varit ärlig mot mig från början så hade inte vi varit där. Då hade inte jag behövt gå runt och tänka på dig hela jävla tiden heller. Vadå hela tiden? Alltså,
Eller inte hela tiden, men vi behöver komma ut nu så om du kan... Vad gör du? Vera, jag är 24. Va? Jag är inte 16. Jag är 24. Past lives could never hold me down, lost love. It's sweeter when it's finally found. I've got the strangest feeling. This isn't our first time around. Past lives could never come between. Fyra. Japp. Eller jag fyller 25 i oktober. Eller vad jag fyller i december. Ja, men jag har alltid tyckt att du verkar lite omogen. Mm. Så att... Ellen på smällen. Det här är Ellen. Ellen på smällen. Alltså, du sa att du inte hade lyssnat på de meddelandena. Jag vill bära dina barn. Men käft, vad fan! Vill du det? Kanske. Ja, men sluta! Lägg av! Lägg av! Du förstår att du kan förlora jobbet för det här, va? Okej, jag måste berätta sanningen för Stefan nu. Det är det enda jag kan göra. Ja, det är... Bilden är photoshoppad. Alltså, det är ju fantastiskt vad man kan göra nu för tiden, eller hur? Kutta bort en arm, lägga till ett bröst. Ja, varför man nu skulle vilja ha det liksom. Går det på stan, bara köra tre pattar. Tack för den. Men Vera... Jag fattar om du kan sitta där och bara hålla käften alltså. Jag måste göra det här. Jag måste gå klart skolan. Okej, så vad som händer med mig då, det är lite skitsamma för dig? Nej, verkligen inte. Men för en gång skull i mitt liv så vill jag bara slutföra någonting, okej? Okay? Alltså, det här är viktigt för mig. Du, om det var så viktigt för dig med skolan så kanske du borde tänkt på det när du låg med din lärare. Mm, men jag har i alla fall inte legat med min elev. Du är inte ens en riktig elev! Shit, Ellen, du är som en vuxen bebis som leker tonåring och tror att det ska förändra ditt liv. Alltså, på riktigt. Alltså, gå komvux eller köp en självhjälpsbok, jag vet inte. Börja i terapi. Jag vill även passa på att ta farväl till Vera Nyberg. Som avslutar sin tjänst som SO-lärare hos oss. Ellen, det här är ditt fel. Du kan inte låta henne ta skulden. Din fega, egoistiska jävel. Gör något för en gångs skull. Gör något. Vera har inte gjort någonting, okej? Okay? Det är jag som är gammal. Jag var gammal redan på Bali. Vera, du kan inte sluta. Det är inte rätt. Om det är någon här som ska sluta så är det jag. Jag ville bara säga det. Jag blöder i tandköttet, va? Det är mitt fel att du har fått sparken. Nej, det är inte ditt fel. De kom på att jag var 16, så jag fick inte vara kvar som lärare längre. Nej, Ellen. Jag ska börja plugga på universitetet. Jag sökte, jag kom in, så... Fan! Jag har ju avslöjat allting nu. Du, jag tror att det är ganska lugnt faktiskt. Alltså, det enda de kommer komma ihåg av det där, det är en tjej med sjukt känsligt tandkött som... Men Stefan, alltså han sa ju att han skulle gå vidare med allting och han har ju sett bilden. Nej, han kommer inte göra det. Stefan, du förstår att det är väldigt allvarliga anklagelser som du kommer med. Ja, men den ska vara här, den... Vadå, så bilden var bara borta? Tydligen.
Men hur kan den vara Ella, det? Alltså, vad... Ska inte du bara foka på att avsluta någonting för en gångs skull?